Tjena tjena, Micke är igen, spelägare på Andelstrogen för Värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till dagens V75 på Mantorp. Tycker att det ser ut som en helt okej omgång. Vi har ganska många bra favoriter, men det betyder inte att det inte kan bli utdelning ändå. Vi börjar förstås i V75-1. Då är det 2140 meter volt och bronsdivisionen. Nu ska vi se här. Favorit i 4 Dwayne Sett, och det tycker jag är helt rätt favorit. Han står ju för klassen i loppet helt enkelt, så är det bara. Vann ju i årsdebuten, körs till ledningen då efter en bit. Tycker kanske att han fick drivas på en del, men det var ju ingen fara för segern. Det kan jag verkligen inte tycka. Det ska vara toppchans här, om nu inte fjärdespåret i volt stör till det. Senast han hade det, och han har haft bara en gång förut, om jag minns rätt, och då var det galopp. Man ska nog ändå räkna med att Örjan reder ut det här, och då är han faktiskt underspelad. Jag tror han vinner loppet hälften av gångerna, så det finns faktiskt ganska gott om spelvärde i den här. Andra handlaren, nu ska vi se, det är 11 Sensero Jet. Det är jag lite mer tveksam till. Jag tycker väl att han höll okej senast i döns. Det ska vara bollfotar runt om den här gången. Det är ungefär 50-50 det på den här hästen. Som i seger eller galopp i princip. Jag är inte övertygad om att Sensero Jet ska vara andra hand. Det känns bara som en av flera. Sen är det väldigt jämnt mellan 12 Upstate Face och 1 Quite Ewood. 12 Upstate Face körde väl lite för sent senast för att hinna fram då egentligen. Men han fullföljde väldigt, väldigt bra. Läget den här gången är jättejobbigt naturligtvis, men Upside Face ska vara en av de mer kapabla i fältet, och jag tror han kommer att göra bra lopp igen, och jag tycker att han kanske är värst emot favoriten faktiskt i det här gänget. Sen är det 1 Quite Ewood som ju har ett bra läge då förstås. Vann senast, spets och släpp då, och avgjorde sen på open stretch. Han får ju inte chansen av början. Det tror jag inte riktigt, men visst, skulle det bli så ändå så är det klart att Quite Ewood kan vinna, men chansartat och 13% tycker jag då är lite i överkant. Om vi ska ha någon skräll här, jag har ingen jättekänsla för skräll, men vi ska nämna 3 Magic Happens som står jättebra inne i loppet. Han måste dock ha gått framåt väldigt mycket med senaste starten för att det ska räcka den här gången. Inte givet att så är fallet. Men det är väl den som jag tycker är skrällvänlig. Annars så ska någon av de betrodda ta det här. Jag har inte känslan för att vi ska gå rätt i första. V75-2, då är det 2640 meter auto och klass 2-försök. Nu ska vi se här. Favorit i 6, Suarez. Det tycker jag är rätt favorit. Speciellt med strykningen så ser det jättebra ut. Stall i jätteform. Kommer med 4 raka segrar. Kör sig lätt i tät senast och steg undan. Det har vunnit på R-distansen tidigare. Visst är tuffare emot den här gången kontra senast, men han var också väldigt rejäl och har varit så på slutet. Jag tycker han ska vara tydligare favorit, och det här måste vara ett spikbud. Det nämnde jag förstås inte, men Dwayne Sett i första är också givetvis ett spikförslag. Andra handaren, 2 I'll Find My Way Home. Hade 3 raka inför senast då, bra slagen på linjen. Det var något enklare gäng då. Det var kanske en lite omotiverad förlust. Men jag tycker inte att hästen såg helt lätt kör ut på upploppet heller. Det är 2 lopp i kroppen nu, så är de lite förbättrade den här gången. Däremot så är jag tveksam till om distansen verkligen är den rätta. Men ska vara betrodd, det är ändå rimligt. Tredje handlaren, 8 Amor Paso VV. Kom med 5 raka och verkar ha stabiliserat sig mot tidigare. Det här har inte varit helt enkelt. Mötte liknande hästar senast och gick iväg helt okej då, sen blev det tät och då blev det ganska enkelt. Distansen verkar vara en klar fördel, och den här ska man inte glömma bort, och jag tycker procenten är helt okej faktiskt. Det är de det är spel på. Om vi ska ha någon skräll,
Då finns ett helt gäng faktiskt. Tre Hona Am till exempel som kommer två raka. Sen är ju fyra år förstås ett minus i det här läget. Och var väldigt rejäl senast, även om mycket enklare gäng. Det känns som att den här är under utveckling. Och då tycker jag att man ska varna. Fyra Boykott. Märkligt lite spelat, vann ju senast. Gick ifrån sista till första häst på upploppet. Det var en väldigt fin prestation. För det var en riktigt jobbig bana dessutom. Hade ju sämre läge då dessutom. Visst, det är tuffare emot den här gången. Men intrycket senast och bättre läge tycker jag är gör att den blir sträckvärd. 7 Aloha Chip. Kommer ju också ifrån stall Robert Berg då, så det är ju stallformen här då naturligtvis. Första Goop måste vara ett jätteplus här. Jag har barfota den här gången och har vunnit 2 av 2 med den balansen tidigare. Mötte hyggligt motstånd senast. Var det kanske inget extra själv dock den gången. Men jag tycker att just plusset ska göra en hel del meter. Även om Goop inte har börjat året. Så det är jättebra faktiskt. Inte mot vad vi är vana att se så att säga. 10 Joker Boko är ju jättekapabel. Nu hade jag ju det som senast stått och blev galopp. Funderade på om det inte var segern som rök då. Jag tycker att den här är väldigt ny chans. Strax under 6% är väldigt lite. Joker Boko är helt klart sträckvärd. Även 11 Dropner tror vi. En till 4-åring då. Men här rycker man alla skor och slänger på bike. Och det är väl första gången för båda. Då tycker jag att 3% är alldeles för lite. Gjorde dessutom ett vettigt lopp senast. Och sen även 12 Pre-Calculated. En till 4-åring då som förstås är minus som vi har sagt. Fick ju ta döden senast men det var ett hårdare gäng också. Så jag tycker att det är lite enklare mot den här gången. Läget är ju förstås jobbigt men kapaciteten verkar inte vara något fel på. Så att det här är ett vidöppet lopp bakom. Jag tycker Suarez är den som sticker ut men det behöver inte vara fel att plocka hela högen här. Det är en mycket mycket jämn historia. Det är 75-3 då är det 2140 meter auto gulddivisionen. En väldigt liten guld. Ovanligt liten faktiskt. Klar favorit är ett Heavy Sound och det är väl inte att snacka om att han ska vara hårt betrodd. Spets och slut i årsdebuten. Jag rekommenderade Spik och den satt ju klockrent. Säkert ännu bättre med det loppet i kroppen. Det är givetvis att det är hästen att slå. Men jag är lite orolig för innerspåret. Säsongen är dessutom lång. Laddar man iväg gör man allt för att försvara innan det finns. Det är ett par kvicka utvändigt. Det är Elian Webb. Elian Webb har dock visat klart tveksam form. Men även 5 Union Forces kan öppna om man väljer att trycka av. Jag tycker ändå att Heavy Sound är en tänkbar spik. Men ja, om jag visste att han höll ledningen så hade jag spikat på allt. För han förlorar. Han har inte förlorat ifrån ledningen. Och jag ser ingen anledning att han ska göra det nu heller. Men kommer han dit är frågan. Jag tror dock att procenten kommer trenda neråt. Många kommer gå emot just på att han inte ska hålla upp så att han kommer landa närmare 55% och det tycker jag ändå är okej att han ska ses som ett spikbud. Andra handen 8 Antonio Trott. Jag gick ju bra igen senast och fortsatt hålla sin fina form. Är helt klart i värst emot favoriten här och man kan nog tänka sig att låsa på dessa två. Om man ska gå bredare ja då tycker jag att de roligaste är eller den roligaste är 5 Union Forces som kan öppna rappt ha ett lopp i kroppen gick väl helt okej till slut senast då kanske är lite svårt att sätta in i det sammanhanget men han var faktiskt 4 i ett fint 4-åringslopp i slutet av förra året bakom bland annat i Curie och ett par till riktigt bra hästar som skulle kunna vara elitloppskandidater så att har mött tuffa motståndare. Det är inget snack om det. Och 2% är väldigt lite. Övriga tror jag egentligen inte gör sig besvär. Om inte Elian Webb har hittat formen helt akut. Men det är inte min känsla. Ungefär så. Heavy Sound. Rätt favorit. Vi ska se det som ett spikbud men med viss tvekan.
V75 4, då är det 2140 meter volt och diamantstået. Nu ska vi se, få in hela högen här, så där. Favorit i 2, Georgia AM. Det tycker jag är rätt favorit. Hon kom ju med 2 raka, hon utnyttjade sitt läge senast och spåade hela vägen. Det är klart att det är lite tuffare emot den här gången, men jag är inne på att det mycket, mycket väl kan bli en repris på förra loppet. Och ja, då tycker jag också att även den här favoriten ska ses som ett vettigt spikbud. Det finns dock en hel del roliga motbud här, så, men vill man spika det här loppet så hade jag definitivt gått på favoriten. Andra handaren, nu ska vi se, det är 11, Joyful Tricks. 4 år är ju förstås ett minus här, men är ju åtminstone inte ensam 4-åring. Gjorde faktiskt en väldigt bra årsdebut senast. Var en av 2 hästar i det loppet som överpresterade. Var långt före de andra. Och är säkert ännu bättre med det loppet i kroppen. Den här ska med om man garderar, det tycker jag verkligen. Tredje handaren, 10, Sanoy. Gjorde också bra. Vinner ju inte så jätteofta, men avslutade väldigt, väldigt fint senast. Hade ju egentligen vunnit, hade ju som avgjort det loppet. Sen kom det en till och som gick ännu fortare. Det var dock årsdebut med mer smak, får vi ändå säga. Och täta starter som det blir nu ska vara ett jätteplus. Ett stort kustplus dessutom. Känns också given om man inte spikar sig ur loppet. Om vi ska ha någon skräll, då ska vi se här. Då tycker jag att 5 Begum Kronos är lite intressant. Vann ju senast. Det var bara jämnåriga då, men avgjorde också väldigt enkelt. Såg väldigt bra ut. Spåret är väl lite avigt. Man står också väldigt bra inne i loppet här. Står väl på kronan inne för att inte få tillägg. 5% tycker jag är i underkant. 7 eller Vild har ju skällt på V75 tidigare. Springspår är ju ett klart plus naturligtvis. Det finns absolut på kartan att man får den positionen igen och då räknas man även den här gången. Under 2% är alldeles, alldeles för lite. Vi ska också nämna dem längst bak, eller ett par av dem i alla fall. 13 Melby Eyecatcher tycker jag är en himla trevlig häst. Även om hon bara höll farten senast i ryggledaren. Hon vinner inte så himla ofta heller, men jag tycker det är mycket enklare emot den här gången. 0,26%, hon vinner loppet fler gånger än så, det är jag ganska övertygad om. 14 Lux Lucky Queen vinner inte heller så ofta, det har varit struken inför det här, sånt gillar vi inte då. Men det är första gop och det är första barfota, de 2 ändringarna tillsammans tycker jag är tillräckligt för att motivera ett skrällstreck. Och sen då 15 Papa Jordis Hilse. Nu var det galopp där senast och det är väl lite småtrista förutsättningar även den här gången. Men hästen har visat sig duga bra på V75 och går ifrån stallskrik förra gången till bortglömd den här gången. Blir inte mer än 2%, det kan jag inte tro. Och det ska väl vara ett kul garderingsstreck i så fall. Någonting sånt. Favoriten har bra chans. Annars så får man nog ta en handfull och då vill jag definitivt ha med både andra och tredje handlaren i så fall. Det är 75-5, då är det 640 meter auto och klass 1-försök. Favorit är knappt, men det kommer inte vara så när vi kör. Men det är Twigscott U med minsta möjliga marginal. Körs invändigt senast och sköt till väldigt fint på open stretch. Lyckas inte vinna den gången, men det var årsdebut också, så det ska vi inte begära. Säkert ännu bättre den här gången och täta starter borde vara positivt. Borde vara bland de 3 här faktiskt, det tycker jag nog. Men det finns en risk att man blir fast i ryggledaren den här gången. Jag tror inte man kan hålla upp ledningen nämligen. Andrahandaren 2, Astona Center Sack, kommer att bli favorit, det är jag ganska övertygad om. Men både stall och kusk här går inte speciellt bra för dagen och dessutom var hästen inte alls svag senast. Det är klart att det är bättre läge och förutsättningar den här gången, men det är ju ingenting jag vill gå på med en så klen insats som senast. Så jag tycker att Astrona Center Sack är klart överspelad här. Idén i loppet är ju tredjehandaren 4 MT Oscar.
Jag tycker faktiskt att Oskar ska vara favorit här. Han gick ju kvickast av alla över upploppet senast i avslappnad till. Han har hoppat bort någon seger, en god segermöjlighet på V75. Han står på tur för seger och jag är inte ett dugg förvånad om den kommer i det här loppet. Även 5, Run Brother Run, är betrodd. Vann ju senast då, spetsade lätt och ledde hela vägen utan bekymmer. Och visst, det är hårdare mot den här gången, men hästen är väldigt rapp och det är lyste form om den här senast. Det är 11% på en sån formhäst, det är inte för mycket i alla fall. Om vi ska ha någon skräll här, jag tror att den som tar ledningen här har en jättechans att bara liksom stega undan. Men vi kan nämna 3 Choco Garline till exempel, som ju vann senast, övertog efter en bit då och höll undan väldigt säkert. Det är jämnare hästar emot den här gången, men jag tycker inte att Choco Garline är borta. 7 Rotate, också värd en liten varning. Nu har de senaste vinsterna kommit till Monté visserligen, men jag tycker att han höll farten vettigt senast mot ett fält som egentligen var lite bättre än det här, och då ska man varnas för. Det är väl de i första hand. 12 Leonson går bra till slut, men då krävs det rejäl fart. 10 Mooney ska gå barfota första gången på ett par år. Det kan också göra lite, men då ska det köras tufft i ledningen och det är jag tveksam till att det gör, utan 4 MT Oscar till spets och sen får de andra hitta på vad de vill. Det är min första tanke i detta. V75 6 större 2140 meter Autox silverdivisionen. Omgångens största favorit i 2 Digital Summit. Och det tycker jag är helt rätt. Favoriten här tror jag bara stenvinner det här loppet. Vann ju senast, det var lätt från kön då i årsdebuten och slog då ett par som går ut i guld idag. Det här ska bli mycket svårstoppat. Procenten speglar det förstås, men jag tror också att han vinner loppet, ja, 75 gånger av 100. Så att spik på Digital Summit känns jättebra. Andra handlaren, 4 Jaguar Dream. Det är barfota den här gången, det ska vara ett plus. Gick väl okej i döden senast, men jag tycker inte att det är rätt position. Är mycket, mycket bättre i ledningen. Fick ju ge sig i döden och stå på bland annat favoriten här. Ledningen, då räknas han, annars så tror jag att det blir jättesvårt att vinna. Om vi ska ha någon skräll. 5 Urgent Call gjorde det väldigt bra senast. Jag trodde han skulle stoppa faktiskt. Öppna rapt, tog ledningen senast och bara stegar iväg. Det är tuffare emot den här gången, men man lär ju ladda igen. Och Urgent Call i ledningen gör sin absolut bästa lopp där. Det är väl ändå en tänkbar skräll. Jag tycker också att 7 Sharp Dream gjorde det väldigt bra. Stod i normalt minus, men hon verkar vara tillräckligt bra för att fixa det ändå. Hon vann ju senast, men hon var helt överlägsen då från spets mot ett ganska hyfsat motstånd. Hon ska med om man garderar. Det är väl de i första hand som ska göra på det. Men favoriten har toppchans att ta hem det loppet. V75-7, då är det 3140 meter voltet stiger lopp. Nu ska vi se här. Så där. Favorit är 7 Arvid SH. Det köper jag väl inte riktigt. Han ska vara betrodd. Han vann ju senast och gjorde på ett bra sätt. Gjort många bra och stabila insatser på slutet. Och nu dessutom kusk plus. Han är givetvis inte borta utan ska räknas tidigt. Men jag tycker inte att han ska vara favorit. 4 Amiral, också betrodd. Ojämn. Blandar er verkligen. Ska normalt sett duga bra här, men jag litar inte alls på hästen. Skulle han komma till ledningen så ökar chansen rejält, men det tror jag att det är upptaget. Där sitter nämligen ett Viva La Vida Face som också är min vinnare i loppet. Det är ett bra läge, kommer med 2 raka. Det var kördes resolut till ledningen senast och spårade runt om utan några större bekymmer. Det är annan distans nu, men jag tror att Viva La Vida Face har jättebra chans att vinna ifrån ledningen och spåra runt om. Jag tycker att det här kan vara en chanspik. Jag tycker procenten är jättetrevlig. Betrodde är det även 8 His Marvelous. Det var galopp senast. Det är årsdebut nu.
distansen är ju ett klart plus, men jag undrar jag vad dagsstatus är på den här hästen egentligen. Tills vi vet det så tycker jag att 15% är i överkant. Kapacitetmässigt är det inget fel, men vill egentligen se ett lopp innan man vet vart man har honom för dagen. I princip detsamma gäller för 12 Ivory de Quattro som också är betrodd. Men den här var ju rent av usel senast. Mötte egentligen ingenting och kunde ännu mindre än vad övriga i loppet kunde då. Trots stallformen så tycker jag inte att Ivory de Quattro är ett tidigt streck. Måste höja sig rejält. Kan det, men nej, ingen känsla för Ivory de Quattro den här gången. Om vi ska ha någon skräll, vi kan plocka fram tre Ingesson till exempel. Det första starten i ny regi, sånt alltid lite intressant. Sen kanske hästen som sådan är lite för enkel för V75, men jag är inne på att man kan få ryggledaren här och då kan det absolut räcka hela vägen. Sen ska vi ta någon på dubbla tillägg också. Då är det kanske framförallt 11 Electrical Storm som känns intressant. Han blev ju hängande sitt tredje senast och backades ner då. Den här distansen tycker jag passar bättre och han är inte alls påpassad och det tycker jag är fel. Under 5% är alldeles för lite. 13 Panamera tycker jag också kan ha möjligheter att vinna det här loppet. Tris på distansen avgjorde kort före mål senast och är inte alls utan chans den här gången. Ska man ha en riktigt rolig, då är det 14 Gunboy i så fall, som gick jättefort till slut senast. Visst var inte segerfarlig, men ökade farten och såg väldigt fin ut över upploppet. Tycker att stallformen här också känns klart trevlig. Och 1% ungefär, det rensar bra i avslutningen. Men min idé här är ett Viva La Vida Face runt om. Så. Och gillar ni mina idéer så kan ni röja mig på andelskungen.se. Ha det bra så hörs vi igen nästa lördag. Hej då!